Och så att du kan komma upp lite. Där. Och så kan du rätta dig upp hela vägen. Och sen kan du sätta dig ner igen. Då kan du gunga lite från sida till sida. Då kan du komma upp lite med rumpan. Och gunga lite. Och tryck dig upp hela vägen. Ja, tack!